Ormen trodde nog att den skulle få sig en enkel måltid när den gick till attack mot den lilla råttungen som man kan se i ormens mun. Det här var inte något som, vad vi i alla fall kan anta, i ungens mamma ville gå med på. Hon går till våldsam attack mot den många gånger större ormen i ett desperat försök att rädda sitt barn. Till slut släpper ormen råttungen. Ungen är nog ordentligt tilltufsad, men verkar efter omständigheterna vara okej. Och efter ormen är ordentligt ivägjagad bär mamman iväg sitt barn till säkerhet.